Tennispojken ska färga håret, men istället för att bara färga så woke up, told myself to push and never stop. I've been stressed out, watching both these hands around the clock. Ja, det händer massa grejer. I dagens program följer vi våra hjältar Dennis och Daniel i hjärtat av Uppland, närmare sagt i Uppsala. Blonde! Hej! Men du kan ju börja. Kolla, vi ska säga någonting. Jag har redan gjort det. Okej. Okay. Hej! Fan, ta det lugnt! Du har inte blandat den här. Jag tar det lugnt, det är det som går ut. Allting, jag ska göra allting hela tiden. Jag ska göra allting. Vart är den där grejen? Den här... Vadå? Den här lilla korken. Där är den, okej. Okay. Ja, men... Okej, så nu vet jag i den här sluta med sociala medier med vecka-videon så snackar jag om att man... Ja, sociala medier borde göra social, inte osocial. Med tanke på det så skrev jag till Dan på Instagram och bara så här: ja, vill du träffas typ? Hon skrev, kommer du ens? Vad skrev du? Hon Maja. Varför det? Jag vet inte, för jag antar väl att hon trodde att vi skulle åka nu. Ah! Men hallå, vänta. Ah! Aj! Håll i här. Men Dennis, usch, verkligen. Kommer det ens? Ja, det är sant. Vad fan gör vi här nu? Trust never living up. When the... Alltså, jag får ont i ögonen. Vi stänger av här. Nej, vänta, ta den inte. Det är snart bra. Jag är en påse nu. I'm trash. Klockan är 15:55 och det tar 2 timmar till Örebro och vi ska vara där innan 7. Så jag vet inte riktigt hur vi kommer hinna och fixa det här också. Då är jag bara... Du är värre tidsoptimist än mig. De kommer ju typ bli sura och så bara, vad fan är ni? Vad ska ni bli där? Ska kommer... du inte smer på middagen eller vadå? Nej, men middag... Alltså jag menar, konserten börjar 7. Vi hinner. Tidsoptimisten Daniel. Är det slut i den här veckan? Svartkoff. Uff. Svartkoff. Whole world getting blurry to me. Answers getting lost. So I watch my back and keep it moving to the front. And remember that the world's yours. Do it. Vad fan är det här? Kan de inte hålla på? Måste ha en balsamsgrej. Kan du hämta en sax? Vad fan händer? Diego Montega, Diego Montega, båda. Va, är mitt hår blont eller? Är det blont eller? Det är typ blont, fast det är fläckar! Det är fläckar! Här är det fläckar och så. Kan du trycka? Jag är en katan för det. Vi ska på konsert och grejer. Okej, vi är helt förtjänade. Mitt hår blir inte alls. Jag har bråttom! Ja, nu åker vi till Örebro, får se. Allting går fel. Oj, förlåt. Kom in med GPSen i bilen, eller? Nej, nu åker vi. Okej, vi hittade en mack. Daniel ska tanka här, lite utanför Västerås. Men jag är ganska säker på att vi hinner verkligen inte till konsert. En timme minus 45, en kvart för sent. Hallå? Men det är som det. Jävla du! Hej, fin du är. Oh, oh, oh. 600 spänn. Oh my god. Ska jag betala 300 eller? 200. 200. 200. Vi kom till Örebro. Alltså jag är helt... Varför är det snö här och inte där vi bor? Vi bor ju högre upp liksom. Ja, det går det. Okej, vi ska in på det här stället, Tegelbruket. Vi ska se grejer. Jag tror det är skolkonsert. Väldigt bra. Let's go, bro. Efter det så blir det... Garden. Daniel! Tjena! Vad händer, Rosa? Jag vet inte vad som händer själv. Så okej, det här är en speciell situation. Det är fan låst, det gör inte det. Vi kom hit i Örebro, åkte 2 timmar för att se en ljudkonsert, eller en konsert. Men det fick mig att inse att det är typ lika överallt. Alltså personer ser typ likadant där, Uppland. Det spelar ingen roll om det är konsert i Uppsala eller om det är konsert i Örebro. Det är ganska lika ändå. Fast de var ganska bra. Men
ska inte... Vi i Sverige är lika varandra faktiskt. Va? Där står vid fontänen. Vid fontänen? Okej, okay. Det är sightseeing på gång. Sightseeing, ja. I Örebro. Aldrig varit här, det är snö och grejer. Jag förstår ingenting. Det är snö. Vi har inte snö hemma. Va? Skojar du? Det är ingen snö alls. Här är helt sjukt. Ah, ja, sightseeing. Strangers in my sheets. Wake up, rewind and repeat. But I'm still caught up on you. Vi är bara emot alla. Vad vi gör här, jag vet inte. Ja, du sover. Vill ni vara med i en video? Helst inte. Helst inte. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me this kind of fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say. Vi är i Motala vid Göta kanal. Jag menar, just nu ser det inte ut som skit alltså. Om jag ska vara ärlig så vet jag inte vad vi gör här egentligen. Så Daniel är lite pissed så här. Det enda jag vill är att färga mitt hår sen. Det är lugnt, annars allt annat, det är lugnt alltså. Du vet inte vad jag snackar om, är det någon som bor här eller? Bor du här eller? Okej, det var tydligen det sista jag filmade under hela dagen. Ja, vi hade det bra. Shout out Pelle och Majsan, hej på er. Nej men kolla, vi tog åka i Uppsala från en 2 dagars semester i Örebro. Ja, det var speciellt. Hur var det i Örebro, Danne? Hur tycker du? Det var jävligt kul alltså. Det var kul faktiskt. Det är dags för det ultimata rosa klippet på håret. Det blonda. vad gör du? Är det rosa som fan? Fan vad cool. Nej men alltså på riktigt, eller såhär... Det är så fan som kan få allt det här håret, det fastnar inte ens hela håret. Det blir såhär, som såhär fläckar bara. Use every color you got. Och så tänker vi inte ta för mycket färg på ett ställe. Nej. Eller vore det inte. Det är bättre att få det bra än att hålla på och kaosa. Åh jävla cool! Inte på där, då måste du bara ta bort. Okej. Okay. Vad är papper? Jag finns. I got a power, man! Åh, det jävlar. Ja, det här var jag på för. Ta min panna! Sultanen! Sultan! Åh, sultan! Lifetimer. Oh my god! Jag ska duscha! Tjena! Jag tror Daniel missade några fläckar, typ här uppe. Ser lite halvkonstigt ibland, men det funkar. Okej, jag är hemma. Bubi, är du säker? Vad är det för något? Är du säker? Vad? Jag tar av nu. Vadå? En ny soffa, jag var det rosa. Vad tycker du då? Ja. Inte bra? Ah, shit. Inte så fin. Ah, okej. Ja, du. Det har vi rosa. Har du sett? Vad är det? För i håret? Mhm. Vem är det? Det är inte fint. Bara ser du reagera.